Det är den 31 mars 2020 och vi ska stänga den här börsmånaden och den här börsdagen. Vi kommer att minnas mars månad som en väldigt turbulent börsmånad. Det var då egentligen coronasmittan fick full spridning även in i de finansiella systemen. Och egentligen alla börser och alla typer av tillgångsklasser fick panik. Eller vad säger du, Axel? Hur skulle du summera månaden? Ja, alltså marknaden gillar ju inte osäkerhet, så när det finns någonting som man är osäker på hur det kommer utvecklas, då syns det ju marknaden också. Vi har ju haft lite lugnare tider de senaste dagarna om man jämför. Om man tittar på USA, när de öppnar ner 1,5%, så bara, ja men idag är det en lugn öppning idag, så man vänjer sig vid det nya normala. Jag tror att volatilitetsindex har kommit ner lite grann också, men vi får se vad som händer här framöver. Ja, det var en bra inställning ändå. Ja. Vi får se vad som händer. Vi får se, ja. Ja men det är den inställning man får ha nu. Liksom. Det är så mycket, ingen vet riktigt vad som kommer sluta, hur det här kommer sluta. Är det så att det här viruset försvinner, vi klarar oss? Kommer det en till våg? Kommer den vara värre? Det är liksom lite... Det är svårt, tycker jag. Det är jättesvårt. Jag tänker att man någonstans ändå kan konstatera att vi kommer nog överleva den här smittspridningen. Absolut. Sen är det ju tyvärr givetvis så att många faktiskt går bort på grund av den här sjukdomen, och det är därför man behöver ta till så drastiska åtgärder. Ja. Och någonstans nu har ju alla vaknat upp och insett att vi står liksom lite i en ganska bekymmersamt läge. Där för mycket nedstängning drar för mycket resurser från energin, och för lite nedstängning kommer då få den här smittspridningen att fortsätta spridas. Så att det är ett väldigt, väldigt balansfullt spel. Ja. Och här de här senaste dagarna så har det ju faktiskt uppmärksammats ganska kraftigt hur Sverige frångår egentligen de flesta andra ländernas metoder. Ja, alltså jag tror att... Det är väldigt också så här vad man har för typ av kultur i sitt land. Vi har ju en ganska så här, jag tror det var en artikel igår, att 60% av hushållen i Sverige är ensamboende. En siffra om det var 50 eller 60, det var väldigt, väldigt hög procentuell del. I södra Europa exempelvis så kanske man är lite mer social, du kanske tar hand om dina föräldrar eller liksom din mormor eller morfar bor hemma hos dig när du är äldre. Så det är ju en kulturell skillnad. Sen så generellt, nu ska man vara väldigt generell här, men generellt sett så röker man nog mer nere i södra Europa med vad vi gör här, vilket också bidrar till en högre dödlighet. Så att vissa säger att vi gamblar i Sverige med vissa människors liv, riskgrupperna och sådär. Är det så här att vi lyckas hålla det på den nivån vi är nu, då har vi ju kanske förhoppningsvis räddat alltså nedstängning av företag och restauranger. Förhoppningsvis att den ekonomiska träffen för oss i Sverige inte blir lika stor som den blir i Italien och i Spanien. Jag har sett artiklar där folk verkligen i Italien börjar tröttna på att sitta i karantän liksom, riktigt mycket. Så att de är ute och de får inga pengar, så de behöver sno saker i matvarubutikerna. Och, ja, det är lite stökigt där nere, kan man ju säga. Ja, karantän är ju påfrestande psykiskt, så att man kan bara spela det kortet en gång. Precis. Det är svårt om man sen då släpper upp på karantänen, låter människor börja gå ut i samhället igen och ser att det kommer en andra våg smittspridning. Det kommer vara otroligt svårt att försöka få människor att stängas in igen. Så att det vill ju till att man använder det här karantänkortet vid rätt tillfälle. Sverige håller lite på det där kortet, uppenbarligen. Sen kan man ju, precis som du säger, vi har ju praktiserat social distancing sen urminnes tider. Vi kanske är världsledande på det där. Du har ju sett den här bilden när människor står och väntar på bussen med busshållplats, va? Det är väl 5 meter mellan varje person. Så att... Ja, och det har vi gjort i alla år. Så att vi var ganska snabba på den här bollen. Precis. Men sen är det ju verkligen så här, man ska också ha med sig i såna här tider att nyhetsbevakningen, den går ju på ett extra högvarv. Alla är otroligt intresserade av det här ämnet. Hur påverkar det oss? Vad händer framöver? Och sen så rapporteras det jättemycket. Så det blir också svårt att få en helhetsbild, för att det
är så mycket intryck. Ja. Bara det här med att du eventuellt hörde att det rapporterades om att en del i Italien går ut och behöver kanske sno mat. Så här, ja. Det kan ju stämma att vissa gör det, men kan man extrapolera upp det till hela landet? Det är ja. Så här, väldigt svåra tider att dra slutsatser ja. Ifrån vad som händer. Det är väldigt mycket sensationalistisk, om man kan uttrycka det så, nyhetsrapportering, för att det är ett ämne som får jättemycket klickintressen, för att det är någonting som är liksom, det är en obehaglig situation som vi är i. Ja. Och man kan nog vrida och vända lite på nyhetsrapportering som man vill. Det är också därför det är viktigt att man i de här tiderna vet källan bakom nyheter, att man verkligen tittar på rätt källor och man är källkritisk och vad kommer faktiskt när stämmer informationen, så att man inte stressar upp sig i onödan för någonting som kanske inte stämmer. Exakt. Håll dig informerad, men och se till att alltid utvärdera informationen och ta till dig den med lite kritiska ögon, så att man inte blint tittar på saker och agerar i affektion och panik. Precis. Men om vi ska försöka någonstans här stänga månaden. Nu ska vi se här vad börsen landar på. Faktiskt strax under 13% ser ut att landa på svenska börsen. Från eller hela mars månad då. Det är ju en kraftig nedgång på en enskild månad. Men då har vi också sett en ganska kraftig återhämtning här mot slutet av månaden. Som allra värst så var vi ju nere kring 25%. Och då klarade sig faktiskt svenska börsen relativt bra sett jämfört med en del av de andra sydeuropeiska länderna som tog betydligt mycket mer stryk. Mm. Sen har ju alla tagit stryk, så det är ganska små skillnader och vi alla är ganska skadeskjutna vid det här laget. Men det har lugnat sig lite. Dock så tror jag att man ska ta den här lugnet med en viss nypa salt. Jag får känslan av att det är ganska mycket avvaktande. Vi kan ju faktiskt se att handeln är ju lite mindre, eller det är lite mindre handel än vad det var åtminstone mitt i den där kraftiga nedgångsveckan där vi också såg rekorddagen där svenska börsen föll som allra blodigast en enskild handelsdag. Sen dess har det faktiskt varit lite mindre handel. Volatilitetsindexen har ju kommit ner lite, men det är nog mycket avvaktande. Man vet att det här är på gång. Det är fler aspekter vi behöver ta i beaktande. Så lite avvaktande känsla generellt sett på börsen. Eller vad är din tankekänsla? Nu täckte vi ju upp 2,29 på OMXS30 idag. Det är ju vissa bolag som verkligen rör på sig. Lupe stänger upp liksom 10,5%. Oljan blir ju behandlad på kanske inte det bästa sättet just nu. Men den blir faktiskt också väldigt intressant att följa det här, för att det kan ha väldigt mycket andra effekter på ekonomin att vi har så lågt oljepris. Jag menar, hela typ shale-industrin är ju inte profitable under $40 fatet ungefär. Så att det är ju väldigt, väldigt, väldigt stora kluster av människor som kan bli av med sina jobb där. Jag menar, ja, Saudiarabien har låga upptagningskostnader. Det kanske inte kostar mer än liksom runt $10. Men deras budget som de lägger, där behöver de ha liksom ett högre oljepris för att landet ska gå runt. Liksom. Så ja, som vanligt så blir olja kul att följa. Men jag gillar ju olja, det är lite sant, så att jag kanske är lite biased där. Men ta ett bolag som Lupe. De gick ju själva ut här och meddelade i, om det var veckan eller förra veckan, att det är klart att oljepriset slår på deras verksamhet. Men de har varit ganska snabba på att hantera sin kostnadsbas, minska den. Mm. De meddelar ju själva att de faktiskt kan med ett oljepris över $18 fatet hålla ett neutralt fritt kassaflöde exklusive lån och utdelningar då. Så att, visst, marginalerna är ganska tunna. Jag får ändå känslan på att de är ganska snabba på att anpassa sig. Ja, och de har ju varit väldigt duktiga. Jag menar, det är ju generellt sett väldigt mycket dyrare att ta upp olja i de norra regionerna nere i Saudiarabien. Så är det liksom Saudiarabien, Irak och Kurdistan. Det är generellt sett lite billigare där i någon också. Men det är imponerande faktiskt från Lupa att de kan hålla sig vid liv i de här låga oljepriserna.
Tänkte vi ska ta och kika lite på några av de aktierna som har tagit mest stryk under månaden. Nu är Electrolux-aktien ner, det är ju primärt på grund av en avknoppning. Men även Skanska, SEB, Nordea, Swedbank. Så banken har tagit en del stryk, även H&M när vi kollar bland storbolagen. De jag rabblat upp nu är ju ner ungefär 25% sen månadens start. Så ytterligare lite när vi ser hela vägen tillbaka till årsskiftet. Ja, alltså om man tittar på, vi har ju ganska, jag har haft en sättning, men om man liksom zoomar ut så är det inte att de flesta bolag har blivit superbilliga. Liksom. Det är inte så himla mycket nedgång från toppen nu mer efter den här återhämtningen vi har haft. Liksom. Så att, ja. Jag tror också man får vara lite försiktig med att göra värderingar i det här läget. För när du kikar på P-talen så visst, priset har blivit lägre. Men det där E-et, vinsten per aktie, den kommer också bli betydligt mycket lägre. Hur mycket, det är ju ännu fortfarande ganska oklart. Så vad det är för typ av värdering vi handlas på just nu, det är ju ganska svårt att säga. Men uppenbarligen så drar man ner bank, man drar ner fastighetsbolag, de är stora förlorare. Och sen är det ju även retailförsäljningen. Allt det här har vi redan lyckats konstatera och de är ju mitt i epicentret av det som händer. Nedstängningar, minskad konsumtion och där vi har de absolut största problemen. Än så länge har vi inte fått se den här spridningseffekten. Alltså att det skulle sippra ut i de andra typerna av branscher som vi kanske ännu inte har sett specifikt drabbas så hårt. Nej. Nu får vi se om det kanske blir april månad och maj månads tema. Men man får också säga att det finns ju lite positiva nyheter i allt det här. Ja, om jag ska bara flika in med en tråkig nyhet när vi ändå är här. Det kom statistik igår på antal konkursansökningar som har ju gått upp ganska så rejält. Så det har ju redan börjat hända grejer på företagssidan i Sverige. Ja, men det är konkurser utan att ha studerat dem i extrem noggrannhet. Men än så länge är det ju ganska mycket konkurser relaterat till retailförsäljning eller restaurangbransch. Sen så, visst, vi vet ju att det här kommer att sippra ut. Men just nu så gör ju alla typer av beslutsfattare sitt yttersta för att försöka koncentrera, stimulera in ekonomin så att vi ändå får igång den igen. Och minimerar de negativa biverkningarna som det här ändå får. Men de där konkursansökningarna och varselansökningarna, de kommer högst troligt att fortsätta in i april månad. Det här prisar ju dock marknaden redan in. Så att nu får man se lite om vi får in kanske lite bättre än väntat. Eller om det faktiskt eskalerar. Det var ju lite samma med nyanmälda arbetslösa. Det kändes som att varenda kotte visste om, som var lite intresserad av börsen och ekonomi, visste om ungefär exakt hur illa det skulle vara. Och börsen egentligen bara, ja men vi kör, vi går uppåt istället. Liksom. Det finns, vad är det med det? Nu får vi ju statistik igen på torsdag. Den förväntas vara i samma storleksordning. Jag tror att estimatet ligger runt 3 miljoner nyanmälda arbetslösa. Sen har vi ju lite större generellt då, med non-farm payrolls på fredag. Där det väntas ha minskat med, jag tror att det var så här 170 000 eller någonting, eller om det var 100 000 mindre jobb. Så att den blir också intressant. Ja, och i Sverige idag så höll finansministern pressträff där man också då visar på estimaten för svensk ekonomi. Och just nu så ser man ut att få en arbetslöshet på 9% i Sverige under 2020. Nu är det regeringens estimat. Vi gick ifrån 6,8% ungefär arbetslöshet när vi gick in i året. Så det är klart, det är en höjning. Men det är ju inte ännu de där 20% som en del kanske höftade fram siffror eller om de var realistiska. Men ett ganska kraftigt worst case scenario, lite lätt depressionsliknande. Det spår ju åtminstone inte regeringen eller många av de andra analyshusen.
Sen är det fortfarande ett osäkert läge. Estimat kan revideras givetvis. Ja. Men den kan vara bra att ha med sig också. Jag kan tänka mig att så här med restriktionerna som är alltså på befolkningen idag i Sverige, så förmodar jag att den ekonomiska påverkan blir inte lika stor som om vi faktiskt hade suttit i en karantänsättning allihopa. Jag menar, lyckas vi hålla det så här och att vi tar oss igenom utan att behöva stänga ner hela Sverige eller bara Stockholm i 2, 3, 4 veckor, så kanske det inte blir så illa som man tror. Ja. Vilket kan vara väldigt skönt. Ja, jag anar lite positiva vibbar i din röst. Man får, positiv längtan kanske. Ja, man får ju liksom se ljuset i tunneln. Jag menar, det har varit många krascher och nedåt på börsen och sådär. Det är bara att försöka hitta de positiva glimtarna så tar vi oss igenom det här också. Ja, och när vi spelar in det här 31 mars så fick vi ju i morse se lite PMI-siffror från Kina. Precis. Och de var ju kraftigt positiva. Alltså inköpschefsindex där man frågar inköpscheferna. Och den behöver man ju också förstå då, att om man frågar ju vad är förändring från föregående månad. Precis. Och det visar ju på ganska kraftigt positiva rörelser. Nu var ju det högst förväntat, för förra månaden var vi ju verkligen, då var det ju nattsvart. Då var det ju total lockdown i Kina. Nu har man öppnat upp det. Sen finns det de som tvivlar på statistik från Kina, och det finns ju all anledning kanske att ta det där med en nypa salt. Men ja, det är ju åtminstone bra att vi får se saker röra sig i rätt riktning. Får vi in ytterligare några sådana här signaler, då kommer det ju elda på de positiva vibbarna. Får vi inte in fler sådana här positiva signaler, ja, då finns det nog fler skeptiker där ute, och då finns det ju anledning kanske att fundera på om det finns mer nedsida på börsen. Den här siffran som kommer från Kina, den är ju sekventiell också, så att det är fortfarande, bara för att den kom in på, var det 52 nu, så är läget fortfarande sämre än vad det var i januari. Men det kommer in liknande siffror imorgon då för eurozonen och eurozonen som är stort, och sen från Frankrike, Tyskland och så vidare, även USA. Då kan man väl få lite, kanske härifrån också då, en liten syn på hur läget är. Men jag tror att så här, jag låter positiv, men jag tror fortfarande att inte vi är färdiga på nedsidan. Det hade varit skönt om vi var det, men vi får se vad som händer. Vi får helt enkelt se vad som händer. Det här var lite en up to date. Vi stänger mars börsmånad. Tar oss an april med öppen famn och gör det bästa av situationen. Så ska vi komma på några fina aprilskämt till imorgon, Alex, tycker jag. Just det. Det är sådana där tider. Så där har ni en extra watch out 1 april. Jag tror att vi säger signing out, och vi hörs igen i nästa klipp. Ciao! Tack för det.